Boje Morrison flyter i nastom heim til Førja. Visser hever han stora atlaner som kostar flere tuggitals millioner. Atlanerna er jo 20 år gamla og har sitt opphav i Einmalt som först og AHA-fela for whisky. Ambitionen är att göra whisky i heimsklassen. Göra ordentligt gott whisky till vi häva förutsättningar för att göra ordentligt gott whisky här uppe. Det ska vara först whisky och det ska vara gott whisky. Hvordan er alla tid at gjøre whisky som ikke bare godt, men som er ordentlig godt? Det som vi får göra det är att jag finner Sebastian Eriksson en från Einmalt att komma vidare upp i det. Han ska vara destillare. Så har vi läst på allt vi kunde och så har vi just avtal vi ett fälla i Skottland att sända en masterdestillare till Førja att lägga kon lära. Han ska så vara här en och två sätta produktionen upp och visa upp hur man gör. Så till så har vi köpt det bästa anlägget i världen. Har det bästa omkvar i världen. Vi har den bästa vitan i världen via ända skåtan och så är det bara att köra. Tror du vad det gör? Ja, det gör jag. Det är väldigt gott. Jag stark på vilket sätt nu. Nu är det här i norra delen, ja. Så det lyckas som det, ja. Hvor norra deler, eller hvor kom det å gå sted? Tre norra delar är västervänder. Att det här är västra. Det vill ha showrock som kommer in hända vägen och gör att luften här blir näck preka av havet och salt och det som är i herpan. Och så standa fötterna här nere och bonast säger man. Vi tar att det fördampar att syntra whisky ur fötterna alltså kontinuerligt och det som fördampar ut det så erstatta av till luften som är runt om. Alltså vi får Førja in i fätet och här vi ger det först whisky. Boje ta droppar med Janne sant och prata så jag säger men när helt tror vi kommer köra förskar droppar i hela glasen för att det Einmalt. Jag vant det att om allt går väl så kunde vi köra en förskar whisky i detta glaset och i 24 kanske. Ta kommer vi kart skriva det första whisky. Slange.